Punkt 21-24, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraternas svar på interpellation 285 av Hannes Hervius, Centerpartiet. Företagare som utnyttjas av den organiserade brottsligheten under pandemin. Ordet går först då till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Hannes Hervio har frågat mig om jag och regeringen har tillräckligt stor kunskap om hur den organiserade kriminaliteten utnyttjar den ansträngda situationen för landets företagare. Vidare har han frågat mig om jag avser att vidta särskilda åtgärder för att förhindra att den organiserade brottsligheten utnyttjar enskilda företagare som drabbats hårt under krisen och om jag avser att vidta åtgärder som kan skydda enskilda företagare som riskerar att utnyttjas. Regeringen har vidtagit en rad omfattande åtgärder för att mildra den ansträngda situation som coronapandemin medfört för landets företagare. Dessa åtgärder bidrar till att minska företagens sårbarhet för organiserad brottslighet. Som exempel kan nämnas korttidspermittering och omställningsstöd. Inom ramen för dessa åtgärder har mer än 37 miljarder kronor utbetalats hittills. En annan viktig åtgärd för att stötta företag genom krisen är anstånd med skatteinbetalningar. Och fram till mitten av januari så har 39 miljarder kronor medgetts i anstånd. Ytterligare åtgärder inkluderar tillfällig rabatt för fasta hyreskostnader i utsatta branscher, omsättningsstöd till enskilda näringsidkare och ett särskilt regelverk för ersättning av sjuklönekostnader. Och det särskilda regelverket just för att ersätta arbetsgivares sjuklönekostnader, det innebar att cirka 20 miljarder kronor tillfördes 2020. Det myndighetsgemensamma arbetet mot organiserad brottslighet är också viktigt för att komma åt brottsligheten. Arbetet har pågått i över 10 år och redovisas regelbundet till regeringen. Myndigheterna beskriver bland annat hur kriminella nätverk ägnar sig åt näringsverksamhet och genom att åsidosätta lagar och regler missbrukas de skattefinansierade välfärdssystemen och snedvrider konkurrensen. I juni 2020 så fattade regeringen beslut om uppdrag till de 12 myndigheter som deltar i det myndighetsgemensamma arbetet mot organiserad brottslighet om att inrätta pilotprojekt som riktar sig mot näringsverksamhet kopplat till organiserad brottslighet. Och det uppdraget ska redovisas senast den 1 oktober 2021. Företag som kan användas i kriminella sammanhang som för penningtvätt och kan även användas i kriminella sammanhang som för penningtvätt och bedrägerier. I syfte att försvåra för kriminella att använda företag som brottsverktyg så fick Bolagsverket 2018 bland annat i uppdrag av regeringen att redovisa sitt förebyggande arbete mot ekonomisk brottslighet och möjliga åtgärder för att i ökad utsträckning förebygga penningtvätt, finansiering och terrorism eller annan ekonomisk brottslighet. Vid sidan av arbetet med 34-punktsprogrammet mot gängkriminalitet och andra reformer för ökad trygghet så pågår den största utbyggnaden av polisen någonsin i Sverige. Polismyndigheten ska 2024 ha 10 000 fler anställda än 2016 och vi är på god väg. Polismyndigheten har aldrig tidigare haft fler anställda. I syfte att skapa ett långsiktigt och strukturerat brottsförebyggande arbete som involverar hela samhället så har regeringen också tagit fram det nationella brottsförebyggande programmet Tillsammans mot brott. Näringslivet och företagen spelar på flera sätt en betydelsefull roll i det brottsförebyggande arbetet och enskilda företagare är därmed viktiga aktörer i arbetet mot kriminalitet och otrygghet. Regeringen följer utvecklingen noga och i samband med detta så har jag också efterfrågat Polismyndighetens bild av läget. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Hannes Hervieu, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. De kriminella gängen permitterar ju inte sina medlemmar. De börjar inte jobba hemifrån eller skjuta varandra över Skype. Och när vi tar på oss munskydden tar de inte av sig de skottsäkra västarna. Eftersom de som bryter mot samhällets allra mest grundläggande normer, att leva ett hederligt liv, att inte skada andra, att inte se människor som offer utan se dem som medmänniskor, de bryr sig inte om att vi är i kris. De förhåller sig inte till pandemin som alla vi andra. Tvärtom, krisen har ju gett dem styrka. Vi har tagit del av, vilket den här interpellationen handlar om, hur den organiserade brottsligheten just nu utsätter särskilda företag som har det särskilt svårt för påtryckningar. Det kan handla primärt inom restaurangbranschen om att försöka överta verksamheter eller att erbjuda snabba lån när stöden dröjer med förmodligen både hög ränta och hård kontroll som följd. Egoismen, makthungern och deras våldskapital använder de just nu för att klämma åt de företag som har det svårt. Fru talman, det är en perfekt storm. Företagen går på knäna samtidigt som de kriminella gängen har starka ekonomiska resurser just nu.
Så berättade en person med god insyn i de här frågorna för mig igår när vi talades vid inför den här debatten. En perfekt storm. En perfekt storm som de kriminella just nu använder för att få kraft framåt och samhället måste svara. En del av de insatser som justitieministern hänvisar till är väldigt bra. Centerpartiet har varit med och tagit fram dessa. Men det handlar ju primärt just nu om företagens situation just nu. Det pilotprojekt som regeringen initierat välkomnar vi. Det är bra. Men läser man den skrivelse regeringen tagit fram inför det pilotprojektet så står det ingenting om den särskilda situationen just nu. Trots att då skrivelsen tog fram mitt under pandemin. Det står ingenting om pandemins påverkan på företagen just nu. Det står ingenting om situationen just nu. Om jag förstår projektet rätt, och justitieministern får gärna rätta mig ifall jag missuppfattat det, ska det bland annat gå ut på att man uppsöker näringsverksamheter som man vet redan idag är påverkade av den organiserade brottsligheten. Och det är ju självklart väldigt bra. Vi välkomnar som sagt det. Men det fångar ju inte hela bilden. Det fångar inte att kriminella gäng nu försöker approchera exempelvis krogar för att ta över deras verksamheter. För när ett kriminellt gäng redan tagit över en krog eller en verksamhet, då är det ju en hederlig företagare som redan slagits ut. Pilotprojektet är därför mycket välkommet, men tar inte hänsyn till den exceptionella situation vi just nu befinner oss i. Det är också därför, fru talman, som justitieutskottet i förmiddags på Centerpartiets initiativ beslöt sig för att bjuda in justitieministern till utskottet för att vidare diskutera den här allvarliga situationen. Och jag noterar också hur Centerpartiet nu drivit på för att justitieministern inhämtar mer information hos polisen. Och det är också välkommet. Och det kan ju givetvis vara så, fru talman, att justitieministern haft dialoger med enskilda företagare om det här. Han kanske har suttit ner med de företagare som själva har mött den organiserade brottsligheten vid deras bardiskar och i deras matsalar. Och om det är så att justitieministern då kanske anser att vi överdriver problemet, så är min uppmaning till justitieministern: tala, lugna oss. Men om det inte är så att justitieministern har suttit ner med de här företagarna, så är min uppmaning istället: lyssna, ta del av deras berättelser. Min fråga, fru talman, var inte vad justitieministern och regeringen, bland annat tillsammans med Centerpartiet, gjort under de senaste åren och åren före det, utan vad regeringen och justitieministern planerar att göra efter den här debatten, imorgon, nästa vecka, framåt. Tack, fru talman. Tack för det. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Till att börja med vill jag säga att jag påstår nog att det här pilotprojektet visst tar hänsyn till situationen just nu. Ett sånt här projekt bedrivs ju inte i någon slags vakuum, utan det är klart att det tar hänsyn till vad är det som sker, som sagt, just nu och vid de här tillfällena. Så, och det var väl bra, skulle jag vilja påstå, att man drog igång det just under förra året för att se till att just ha en bevakning på själva frågeställningen och kanske också öka intensiteten i brottsbekämpningen riktat mot just de här kriminella gängen. Därför att jag anser att Anders Hervé har ju rätt i sin grundläggande frågeställning förstås. De här kriminella, det är ju som gamar som utnyttjar andra människors trångmål för egen vinning. Och det är klart att det finns en risk att man kan förstärka sin verksamhet i det här läget. Och jag tycker det var bra att Anders Hervé satte vår uppmärksamhet på det. Och då vill jag säga att som ett resultat av den här interpellationen så tog vi ju kontakt med NOA, alltså nationella operativa avdelningen på Polismyndigheten, för att höra deras bedömning. Men också om det här konkreta exemplet som omnämns i interpellationen, nämligen i Östergötland. Och bedömningen från NOAs underrättelseavdelning, den är att trots allt så här långt så säger man att det här har varit ett problem länge, men man ser ingen ökande trend just nu. Det är beskedet från NOA. Och skrivningen i rapporten från Östergötland, den handlade om ett enstaka fall i Linköping och där omständigheterna också var oklara. Så långt alltså NOA. Sen, icke desto mindre naturligtvis, så finns ju det här problemet och det har funnits länge. Och det är bakgrunden till varför vi drog igång den här särskilda pilotverksamheten. Och jag tycker också det ligger mycket i det som Hannes Hervé säger, att det finns ju en risk att det här ökar och att det blir ett ökande problem ju längre den här ekonomiska krisen pågår. Det ska man då ta på allvar. Men det kan bara angripas, fru talman, på två sätt. Och det ena är med ökad intensitet i brottsbekämpningen. Och här vill jag ändå bara erinra om allt det vi har gjort under de senaste åren. Vi har ju förstärkt de brottsbekämpande myndigheterna avsevärt sedan vi tillträdde. Polisen har nu mer pengar än vad man någonsin har haft tidigare. Vi utbildar nu 3 gånger så många poliser som alliansregeringen gjorde på sin tid. Vi har just nu faktiskt
fler poliser i Sverige än vad vi någonsin har haft. Vi startade 2 nya polisutbildningar, en i Malmö, en i Borås. Den första kullarna från de 2 utbildarna gick ut bara häromdagen. Och man fortsätter efterhand att öka nu personal, antalet anställda i myndigheten för att nå upp till de mål vi har satt. Dessutom så har vi skärpt ett stort antal straff, varav en del har bäring på just detta. Det gäller till exempel att vi skärpte straffen för grovt olaga hot förra mandatperioden. Vi skärpte straffen för grov utpressning, gjorde vi också förra mandatperioden. Det är just exempel på brott som näringsidkare kan utsättas för utav de här kriminella gängen. Där har vi då skärpt synen. Polisen har fått nya verktyg, nu senast var det hemlig dataavläsning, som gör att det är lättare att följa kommunikationen mellan de här kriminella gängen. Och som sagt, vi ökar antalet polisanställda generellt sett. Vi är redan halvvägs till det mål vi har satt upp om 10 000 fler anställda fram till 2024. Där är vi redan halvvägs. Det är det ena sättet, det vill säga öka intensiteten i brottsbekämpningen. Men det andra sättet, det handlar om att se till att ge företagen ekonomiskt stöd så att man inte riskerar att hamna i de ekonomiska besvärligheter som de kriminella sen kan utnyttja. Och där har vi ju gått in med historiskt stora satsningar till näringslivet. Räknar man ihop dem, både uppskjutna skatter och direkta stöd, så pratar vi om över nästan 100 miljarder kronor i stöd just för att man ska kunna klara av den här situationen. Och de kommer vi naturligtvis att få fortsätta med så länge den här krisen pågår. Och där har vi ju ett samarbete kring den ekonomiska politiken med Centerpartiet. Och jag ser fram emot att kunna fortsätta. Tack. I så fall. Tack för talet. Tack för det. Ordet till Hannes Hervieu, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman, tack statsrådet. Jag tror generellt, fru talman, att det kanske behövs en lite mer ödmjuk inställning i politiken. En övertygelse om att allt man gör är bra och det alla andra gjort innan inte var tillräckligt bra är inte nödvändigtvis det som tar politikutvecklingen framåt. Övertygelsen om sin egen perfektion gör politiken sämre. Nyfikenheten, ödmjukheten att vilja ompröva, se andras förslag, gör den bättre. Och när Morgan Johansson då så fint tar upp alliansregeringen, vilket ju sker i var och varannan debatt om trygghet, så tänker jag på min lilla son där hemma. Han är 4 månader nu, så han har inte börjat tala ännu. Jag hoppas att första ordet blir mamma eller pappa. Och jag känner mig rätt övertygad om att Morgan Johanssons första ord som barn var alliansen. Herr talman, fru talman, ber om ursäkt. En boxningsmatch avslutas om en av boxarna lyckas knocka den andra. Men så fungerar det ju inte i kriminalpolitiken, utan det finns inte en reform eller ett slag som kommer slå ut den organiserade brottsligheten, vilket jag vet att justitieministern känner väl. Men däremot så pågår ju rond efter rond med olika förutsättningar. Och jag upplever fortfarande inte, fru talman, att justitieministern tar helt hänsyn till de särskilda förutsättningarna som nu gäller. Det är glädjande att NOA säger att de inte ser en kraftig ökning av detta. Men det är också helt uppenbart, både via medierapportering, via de enskilda samtal som jag och andra har haft med företagare, att det förekommer. Och framförallt, som justitieministern själv är inne på, så ökar ju utsattheten just nu. Och då gäller det att ha beredskap. Och justitieministern lyfter de stöd som bland annat Centerpartiet varit med och kämpat för att driva fram. Och de är i mångt och mycket bra. Men även här behöver vi vara ödmjuka och se att situationen är fortsatt svår. Ett perspektiv som har lyfts i de diskussioner jag har haft inför den här debatten är att många av de kriminella nätverken riktar in sig på de relativt nystartade krogarna, som det vill säga inte har samma rätt att ta del av stöden. Och här tror jag det är viktigt att fortsätta vara ödmjuk och fortsätta se vad är det för nya lösningar vi kan behöva hitta. För att återgå till min boxningsliknelse, det behöver både styrkan som Ingmar Johansson hade i sin tungviktsboxning i form av de reformer som justitieministern nämner, men också snabbheten i form av Mohammed Alis fotarbete. Och det är den snabbheten jag saknar i justitieministerns svar. Fru talman, jag vill kort bara återge ytterligare en diskussion jag hade med en företagare inför den här debatten. En näringsidkare som hade markerat mot de kriminella gängen i hans område. De stirrade på mig, sa han. Och sen så gick de in i hans butik och sa till honom att vi kommer elda ner din butik. Vi kommer våldta din fru. Vi kommer misshandla din son. Spottade honom i ansiktet och gick därifrån. Sen väntade de utanför på parkeringen. Han berättade hur de hade stenkoll på honom och exakt hur han rörde sig. Gängets ledare hade nu besökt butiken och förklarat att han självklart kan garantera att ingenting kommer hända så länge butiksägaren inte talar med polisen. Och jag har lovat att återkomma till den här företagaren efter
den här debatten. Och min fråga till justitieministern därför, fru talman, är: vad ska jag hälsa honom? Tack för det. Det ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tycker att Hannes Järvio kan hälsa honom att vi kommer att fortsätta att sätta av de resurser som vi behöver sätta av för att förstärka brottsbekämpningen. Vi kommer också att fortsätta med att skärpa straffen riktat just mot den här typen av gängkriminella. Vi har redan gjort det för grov utpressning och grovt olaga hot som kan ha varit fallet i den här fallen. Vi kommer att fortsätta nu under den här mandatperioden att skärpa straffen kring när det gäller gängrelaterade brott. Jag har en särskild utredare, Anders Perklev, som nu ser över just den sidan. Och vi kommer att fortsätta att se till att göra allt vi kan för att bura in de här individerna. För de ska naturligtvis inte vara lösa på gatorna. Och då är det klart att då ser vi också nu en effekt av det vi gjorde under förra mandatperioden. När vi förstärkte polisen, när vi förstärkte åklagarverksamheten, när vi skärpte straffen, när vi ökade kameraövervakningen, när vi helt enkelt såg till att öka också verktygen som polisen har till sitt förfogande. Det ser jag nu inte minst i kriminalvården. Där vi ju fyller upp både häkten och anstalter. Vi har 1000 fler frihetsberövade nu än vad vi hade för 2 år sedan. Det är en effekt av att brottsbekämpningen nu har kommit igång. Och som sagt, 100% beläggning både i häkten och anstalter. Vi får bygga ut häkten och anstalter. Folk som tidigare sprang runt med vapen på stan, de sitter nu i buren istället. Därför att vi skärpte straffen för de grova vapenbrotten. Så om man går hemifrån nu med ett vapen man inte har rätt till och polisen tar dig, ja, då är risken stor att du inte kommer hem igen på åtminstone 2 år. Så var det inte för 2018, utan då släpptes du ut på gatan igen. Ibland samma dag, eller kanske dagen efter, efter att du blivit förhörd. Så där sitter nu en stor mängd av de kriminella som tidigare sprang runt på gatorna. Och det finns inga genvägar i detta. Det handlar om att nöta dag ut och dag in och ta de här individerna en efter en. Och jag kan försäkra både Hannes Härbjö och den företagare som du pratat med att vår inställning är den att vi kommer att fortsätta se till att de brottsbekämpande myndigheterna har de resurser och de verktyg som de behöver ha för att kunna ingripa mot de här kriminella kretsarna. Det kan jag garantera. Så det är den delen. Sen är det nog också så att jag tror att för att kunna förebygga det här, då är hela frågan om stöden till näringslivet faktiskt också relevant. Det är därför jag tar upp det i mitt svar. Och det är klart att när vi nu har gått in med 100 miljarder till näringslivet i form av direkta stöd och uppskjutna skatter, då har det haft väldigt stor betydelse. Men jag tycker man ska komma ihåg att skälet till att vi kan göra det, det är ju att vi har välskötta statsfinanser i botten. Förra mandatperioden så amorterade vi av statsskulden med 130 miljarder kronor. Och vi gick in i den här mandatperioden med den lägsta statsskulden sedan 1977. Så att det är alltså den framgångsrika ekonomiska politiken under förra mandatperioden som då har gjort att vi nu har de ekonomiska muskler som Sverige har. Vi har ju bland EUs bästa statsfinanser, eller hade när vi gick in i den här krisen, bland EUs starkaste statsfinanser. Det gör ju att vi har de ekonomiska muskler som man behöver ha för att klara av en sån här situation. Och jag tycker också att det är en lärdom. Det vill säga, lägger man undan pengar under de goda åren, ja, då kan man använda de pengarna under de dåliga åren. Och då använder vi dem bland annat till att nu stödja näringslivet så att man kan klara sig igenom den här krisen i så bra som möjligt. Och Sverige är då ett land som har bättre förutsättningar än många andra länder. Och jag tycker att det trots allt är en lärdom, det vill säga den framgångsrika ekonomiska politik som vi bedrev under förra mandatperioden har nu gett oss precis det utrymme som vi behöver ha för att se till att stötta både näringsliv och löntagare genom den här krisen. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Hannes Härbjö, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Det är givetvis glädjande att justitieministern är så pass stolt över att Sverige kunnat amortera på statsskulden, även om jag tror att den typen av argumentation kanske inte lugnar den restaurangägare som har svårt att amortera på sitt eget huslån i den här situationen. Det är bra att satsningar gjorts. Stöden som vi ju har varit med och tagit fram tillsammans är bra. Men som jag berörde i ett tidigare inlägg, det som de berättelser vi har fått
till oss i diskussionerna inför den här debatten är ju att gängen har riktat in sig mot nystartade krogar som därmed har svårare att få ta del av stöden. Så det här är fortsatt en väldigt stor risk att hedliga företagare, krogägare som har drömt om att öppna en restaurang för att få höra sorlet från matsalen, att ge den där perfekta servicen, springa ut i köket och berätta om att gänget vid bord 7 älskade kockens Biff Rydberg. De möter nu istället en pandemi som har slagit undan benen för deras verksamheter och som ett surt grädde på moset riskerar att möta kriminella gäng som försöker utnyttja deras allvarliga situation. Och därför hoppas jag, fru talman, att justitieministern inte ser de här debatterna eller kritiken mot det jag lyfter som ett problem och inte försöker fokusera på liksom de politiska konflikterna, utan problemen är ju kriminaliteten. Konflikten är med de kriminella gängen. Men jag vill också, fru talman, när jag har möjligheten, rikta mig till landets krogägare. Vi vet att ni är frustrerade, men vi har inte glömt er. Men jag vill också rikta mig, om de mot förmodan ser den här debatten, till den organiserade brottsligheten. Vi vet att ni har bra självförtroende just nu, men vi har inte glömt er heller. Och till de som oroar sig för hur den organiserade brottsligheten ska utnyttja pandemin. Jag förstår er oro, men samhället står starkt och är på er sida. Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och där är vi naturligtvis eniga om. Det är klart att vi står på den sida de som blir hotade och förföljda och trakasserade av de här kriminella. Men därmed är jag inte så övertygad om att de har särskilt gott självförtroende. Därför att många av dem sitter inne nu. Som sagt, vi har 1000 fler frihetsberövade nu än vad vi hade för bara 2 år sedan. Och polisen över hela landet, skulle jag vilja säga, gör just nu ett mycket, mycket bra arbete genom att sätta åt de här kriminella gängen på ett sätt som jag skulle vilja säga aldrig har skett tidigare. Jag ser det i Malmö, jag ser det i Stockholm, jag ser det i Göteborg, jag ser det i Uppsala, hur polisen så att säga använder sig av både sina nya resurser och sina nya lagmöjligheter och sina nya verktyg på ett sätt som vi inte kunnat se tidigare. Och då finns det, som sagt, som jag är inne på innan, inga genvägar, utan det handlar om att nöta dag efter dag och bura in de här individerna en efter en så fort man kan få tag på dem och fylla upp, som sagt, våra häkten och fängelser. Och då får vi se till att det också bygga ut den delen så att vi klarar av att hantera den saken, så att säga. Så här finns det nog inga olika uppfattningar, utan så är det. Och jag kan garantera både de näringsidkare som du pratar med, Hans Höger pratar med, och de som eventuellt ser den här debatten, att vi kommer att fortsätta att förstärka de brottsbekämpande myndigheternas möjlighet att bekämpa den här typen av kriminalitet. Och vi arbetar då vidare med det vi kallar för 34-punktsprogrammet, som innehåller inte bara 34 åtgärder utan jag tror ett 100-tal åtgärder faktiskt ytterligare emot den organiserade kriminaliteten. Och här kommer då lagstiftningsförändringar under de kommande åren här som ännu mer förstärker möjligheten att komma åt de här kriminella gängen. Vi ska göra allt vi kan för att rycka upp den här gängkriminaliteten med rötterna, och det kan jag garantera alla som ser på den här debatten. Tack för talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 285 av Hannes Hervjö, Centerpartiet, företagare som utnyttjas av den organiserade brottsligheten under pandemin, är därmed avslutad.